Du behöver hjälp. Jag tror det kommer gå bra. Jag har min egna vilja. Jag tycker du ska sluta lyssna på din egna. Men vad gör du? Jag packar åt dig! Va? Ja, det är fan det minsta jag kan göra. Ja, jag ska nog gå nu, men vi hörs. Du älskar inte mig. Jag har blivit besatt. Det bästa vore om du bara lämnar oss i fred. Men vad är det du står och säger, Desi? Menar du att det var du som puttade henne? Nej! Varför? Det är sant. Puttade henne. Hon var ett as och förtjänade inte att leva. Desi! Tycker du jag ska döda honom? Gör vad du vill med honom. Se bara till att han plågas ordentligt innan han når flygplatsen.